Ja, välkomna till Hitachis videofilmskola. Videofilmskameror har blivit allt populärare under de senaste åren. Det har många skäl. Man kan till exempel titta på resultatet i en vanlig tv-apparat. Dessutom är de här apparaterna ganska billiga i drift framförallt. Dessutom så är det roligt att arbeta med dem. De har en rörlighet. Man kan filma i flera timmar med de finaste apparaterna. Med en timme med de vanliga. Det finns alltså väldigt många fördelar. Det finns också emellertid saker man måste lära sig. All filmfotografering har sina fallgropar och det gäller att lära sig undvika dem. Och det får vi hjälp med utav Roland Lundin som är en framstående filmfotograf som är känd både för många dokumentärfilmer och för att han har filmat ett par filmer av Lasse Hallström. Och Roland ska lära oss hur man undviker fällorna vid filmningen, hur man till exempel filmar bröllopsresor, semesterresor och andra saker. Dessutom har vi Christer Wegin här som är teknisk expert vid Hitachi. Och han ska bland annat visa oss några av finesserna, allt det fantastiska som man kan uträtta med de här kamerorna. Men först så ska vi titta på en film, en dokumentärfilm som heter En dag på Skansen. Den är gjord av Torgny Mossberg, en man som är släkt med de personer som förekommer i filmen På Skansen. Det här är gjort med en kompakt videokamera, en så kallad VHS-C. Men nu över till Skansen. Hallå hörni. Carl Philip, titta in i kameran här och vinka. Och så tränger ni ihop er lite grann. Så lite till, lite till. Carl Philip. Och Morgan också, ja. Och så tittar ni upp på skylten där uppe. Den där Skansen-skylten. Så. Så ja. Och så går ni nu bortåt. Träng ihop er. Och så vänder ni mot kameran lite när ni går och vinkar. Ja, just det. Så ja. Ja, och sen du också här. Vad kul att ta till dig. Hörrni, hallå, vänta. Vem har min biljett? Hallå. Ursäkta oss. Vänta, jag har inga pengar hörrni. Hallå. Vinka till Torgny. Hör du, hörni Carl Philip. Du får torka det där. Det man hänger också under hakan på det där. Det här är alltså sista gången jag går med på Skansen, va? Stäng av den nu, du. Där de här snurrar, förstår du. Sen du är död. Alltså, du är fullständigt död i hjärnan. Nej, nu går vi och ser på Björna. Jag är mitt i rall. Och så Vinka! Ja, där är björnarna. Här har ni björnar. Carl Philip, titta den till här. Ska du se här, tappar. Vink, vink. Ja. Har ni något att mata dem med, hörni? Nej. Jag har bara kreditkort med mig. Tror du de käkar det? Vad får man alltid från, va? Ja, det där lärde jag på Karlberg och blir lite dråplig. Ja, tog ni, farsan. Hallå, ser ni några björnar där? Ja, de är där borta. In i grottan. Jaha, vi kanske skulle ta... Där, ja. Kan vi komma nu? Ja, nu kan ni komma. Gå ni förbi mig här bara. Så ja. Och så går ni bara in där så får ni göra efter det. Jag är med. Nej, inte i sängen, Carl Philip. Är det mörkt? Är det någon som kan tända? Är det några lampor i det här? Nej. Det är två. Två? Nej, du har inte lätt det stora. Där är det ju ljus. Och där är det mörkt. Ja, det är något fel på kameran, eller? Fick du med dem? Morgan! Är de med? Woho!
Jag har inte. Vad gör du då? Så vinkar vi sista gången nu då? Vinkar vi sista gången? Många du också vinkar också? Men vad vill... Nej, vad gör du Morgan? Vänta, stänger du av den? Akta kameran! Ja, det här var väl inte någon av de allra bästa filmer man har sett under en långvarig kritikergärning. Fast kamerorna är automatiska så blir det fel och tokigt ändå. Vi ska fördjupa oss i det här lite mer sen. Men först och främst ska det vara intressant att veta hur man använder kameran. Hur börjar man, Christer? Ja, för det första ska man ha ett fulladdat batteri som sitter på den här sidan. Det räcker i en timme cirka. För in det så, fäster fast det i kameran. Stoppar in ett band och de ser ut så här och räcker i upp till en timme. Startar kameran. Fäller upp sökaren. Sedan är det bara att filma. Jaha, så här går det alltså att få fart på kameran. Men jag är säker på att de flesta bilder blir dåliga ändå. Att många är som Mossberg som gör filmer som folk somnar när de tittar på och som mest får gömma sig i skåpet hemma. Vi ska ta och titta hur Mossberg gör så att vi ska granska filmen scen för scen och kommentera den. Och vi börjar då med inledningen till En dag på Skansen. Hallå hörni! Carl Philip, titta in i kameran här och vinka. Om vi börjar från början, det vill säga vid Skansens huvud en gång. Då lite till, lite till. Där ser vi familjen Mossberg. Och Morgan också, ja. Morgan där. De vinkar. Skylt Skansen ser vi där. Fotografen vet inte riktigt var han ska vara. Han tar bit för bit, inga helheter. Alla ska gå, han vinglar sig fram här. Och man hör hans röst alldeles utmärkt när han ger order och regi. Vänder ni mot kameran lite när ni går och vinkar. Ja, just det. Så ja. Ja, och sen du också här. Här går man då på väg in, knuffar sig förbi och... Hörrni, hallå, vänta, vem har min biljett? En förundrad vakt hallå. Väntar vad som ska hända. Ursäkta, vänta, jag har inga pengar hörrni. Ja, det här såg ju ganska virrigt och förvirrat. Men Roland, hur ska man bära sig åt för att få det bättre? Ja, felet Mossberg gör är ju att han vill så väldigt mycket i varje enskild bild. Det blir mycket panoreringar och inzoomningar hit och dit. Och därför är det bra om man kan planera ett antal bilder framåt, 3-4 stycken. Och att man till exempel börjar med en totalbild, man visar var man är. Och att man sen går in närmare i halvbilder och närbilder. Det är helt enkelt, tänk först och filma sen. Ja. Och det har vi också gjort. Vi har gjort om samma scen utanför Skansen och med lite eftertanke. Och då ser det ut så här. Ja, de grundinställningar som man har arbetat med, det är alltså totalbild, helbild, halvbild och närbild. Och det här kan väl inte vara så märkvärdigt? Ja? Nej, de här olika bildtyperna förändrar man med kameran genom den inbyggda zoomen som finns. Där kan man då elektriskt variera mellan tele och vidvinkel. Och får då en väldigt mjuk och fin inzoomning. Eller om man vill göra det här manuellt. Så sitter det en manuell zoom på sidan här. Och den bör man då inte använda under tiden man filmar för det är svårt att få den att gå jämnt och fint. Det gör alltså den elektriska zoomen som sitter här. Och försiktig ska man alltså vara med zoomandet, sant? Ja, speciellt när man har zoomat in maximalt blir det väldigt skakig bild om man använder den. Nu har vi alltså lärt oss allt om zoomen, men det finns många andra fällor, många andra fel man kan göra på film. Vi ska titta. Ja, nu har vi kommit alldeles i närheten av Ankdammen. Där huserar familjen. Mossberg, han fotograferar egendomliga bildkompositioner. Har inte alldeles klart för sig vad han ska göra, i vilken ända på bilderna han ska ha människorna. Du är fullständigt död igen. Nu går vi och ser på björnarna.
Ja, det här var ju väldigt besynnerliga scener från Bollnästorget på Skansen. Och varför blev du så här tokigt? Vad gjorde man för fel? Ja, jag tycker han gör två fel. Det ena är att bildkompositionen blir lite konstig. Mossberg har velat ha med en del saker i bakgrunden som gör då att det blir väldigt konstigt beskrivna bilder. Det blir mycket luft ovanför huvudet på skådespelarna. Och, liksom andra amatörfilmare så vill han en man som ständigt vill för mycket, för stora ambitioner. Ja, sant. Precis, det gäller att begränsa sig. Och sen det andra felet? Ja, det är att blickriktningarna blir fel. Mm. De här som sitter och talar med varandra tvärs över bordet tittar inte på varandra. Varför är det så? Ja, det beror på att han har placerat kameran fel. Han har hoppat över linjen, som vi säger. Mm. Och det kan man... Man kan se, så här blir det alltså när man gör fel. Och så kameran som vi ser här. Ja. Och så här när de står rätt. Då ser de på varandra, så när det blir rätt. Ja, just det. Det här är ju inte något alldeles ovanligt fel. Det finns välkända, berömda regissörer och fotografer som gör såna här dåliga klaffar och bildriktningar. Men vi har också, ska visa hur det går till. Roland, som vet hur man gör blickriktningar, han visar i den här tagningen hur det egentligen ska bli. Hör du, Carl Philip? Ser du den här snurran? Den har pappa köpt till dig. Väldigt trevlig att hålla upp i vind. Carl Philip, titta här. Titta så det snurrar. Trevliga färger. Och du förstår att vindkraft som de tror ska kunna ersätta kärnkraften, det fungerar på samma sätt. Ungefär lika löjligt. Håll i den här, ska du se. Nej, nu går vi och ser på björnarna. Ja, det här var alltså ett redigare sätt att filma scenen från Bollnästorget. Nu ska vi komma över till ett av de allra vanligaste nybörjarfelen vid filmning. Det är nämligen så kallade zoomsjukan. Och zoomen, det är ju den anordning som gör att man kan komma närmare eller längre bort från bilden, vidare eller kortare. Och den älskas utav många amatörer. Man pumpar hejvilt fram och tillbaka så att tittaren gärna blir sjösjuk. Man är väldigt rädd för att ligga stilla och tråka ut någon. Som här vid Björnberg. Här kommer Mossberg loss på allvar som konstnärlig fotograf. Han zoomar och panorerar vilt efter björnen. Han tappar den och zoomar tillbaka till familjen. Snart ger han sig iväg till björnen igen. Några vitsar först bara. Jag har bara kreditkort med mig. Tror du de käkar det? Ja, får man alltid fråga. Ja, jag lärde mig på Karlberg och blir lite dråplig. Men var är björnen nu? Vi hittar honom där. Nej, inte där. In i grottan. Där är björnen. Ja, det här är reportaget från Björnberg på Skansen. Visar ju nästan alla fel som en amatörfilmare kan begå. Det börjar då med panoreringen. Och vad är en panorering egentligen? Ja, panorering är när man rör kameran, vrider kameran horisontellt. Och Mossberg, han både panorerar och tiltar och zoomar in samtidigt och zoomar ut. Och det blir vad är då en tiltning? Ja, det är när man rör kameran vertikalt på det här sättet. Och han gör ju faktiskt allting på en gång, plus zoomningen. Och det ger det här röriga intrycket. Hur kommer det sig, tror jag, att man så ofta vill göra allting så fort? Man är rädd för att tråka ut publiken eller vad då? Ja, jag tror att man vill ha med så mycket som möjligt. Rädd att missa någonting. När jag första gången lärde mig filma lite grann så fick man lära sig att man skulle räkna långsamt när man rörde kameran. 1, 2, 3, 4, 5. Är det en bra idé? Ja. Fortfarande. Ja. Sen är det annat också. Sen darrar kameran väldigt mycket. Intressant. Ja, i det här fallet så tycker jag att han kunde ha tagit stöd. Vid Björnberget så finns det ju ett räcke. Och mot det så kan man ju stödja kameran på det här sättet. Och då kan man också jobba med ganska långa brännvidder utan att för den skull få en ostadig kamera. Och dessutom kan man då fälla upp sökaren på kameran och vrida den så att man kommer åt bra. Då står man stadigare också. Då står man stadigare. Har man ingen räcke så finns det ett väldigt enkelt stativ som man använder vid reportagefotografering. Ett enbent stativ som är väldigt lätt att ha med sig. Det brukar du ha själv? Ja. De här stativen finns ju också mycket enklare då för ett vanligt konsumentbruk och är då mycket billigare också. Mm.
Vill vi då titta på hur det ser ut när bilderna blir riktigt stadiga, då ska vi titta på hur Roland har filmat om samma scen, men på ett riktigt sätt. Kan vi inte dra? Här har ni Björn. Bra, kan du stiga nallar? Ja, Carl Philip, stiga den på nallen där. Ja. Ropa på nallen. Jag har alltid ropat på nallen när jag var här. Nallen! Nallen! Carl Philip, Carl Philip, titta nu när nallen kommer. Nallen! Carl Philip, titta nu när pappa... Hör hit, nalle! Nej! Nej, håll hit, ja, så tänk på att hushålla med zoomningar och kamerarörelser. Och använd gärna ett stativ eller något annat att stödja på, så blir bilderna stadigare. Och nu ska vi visa vad man kan göra för några fel när man filmar inomhus. Kan vi komma nu? Ja, nu kan ni komma. Och här är det smuts på linsen. Så ja. Och så går ni bara in där så får ni göra det. Nu tar man sig in på Delsbogården. Fotografen följer och han vankar och vaggar som en anka på vägen in. Ja, jag är med. Och här inne blir det alldeles plötsligt alldeles kolsvart. Är det mörkt? Är det någon som kan tända? Är det några lampor i det här? Två. Man ser bara siluetterna. Där är det ju ljus. Och där är det mörkt. Det är något fel på kameran, det. Ja, det här såg ju riktigt mörkt och eländigt ut. Men Roland, ska det verkligen vara så här mörkt när man filmar inomhus? Ja, alla moderna videokameror har en bländarautomatik. Och kameran rättar sig efter det ljusaste partiet i bilden. Mm. Och i det här fallet då när det är ett väldigt ljust fönster bakom motivet, så bländar den ner och de blir bara som silhuetter framför. Hur ska man göra? Ja, man kan, om man exponerar efter ljuset som är inne i rummet, det vill säga man vrider bort kameran ifrån fönstret, bländar efter det ljuset, slår bort automatiken och sen går tillbaka till fönstret, då får man ett riktigt exponerat motiv. I och för sig blir fönstret ljust, men det gör inte så mycket. Det får det vara värt. Och hur går det till? Mekaniskt ser ut när man gör så här. Den här justeringen sitter på sidan av kameran här och är en ratt då, så att man steglöst kan förändra automatiken så att man kan få precis den exponering man vill ha. Och vad man gör då är att man tittar i sökaren och ser den här underexponerade figuren som står framför fönstret och vrider på sin bländare tills ansiktet blir ljust och fint och sen filmar som vanligt. Man får sen inte glömma att ställa tillbaka automatiken när man har filmat klart här, för att man ska få den här automatiska följningen när man kommer ut. När man nu har gjort så här och kopplat bort automatiken så blir resultatet så här. Och i det här rummet, hur tror ni? Här kunde stå upp till 8 damer. Dagarna i ända och bara baka. Baka, baka, baka hela tiden. Ja, vet ni om en sak? Det här huset har pappa donerat till Skansen. Värt ungefär ett par miljoner faktiskt. Jag är själv född här. En gång i världen. Men hörni, nu måste vi rädda bilen från PV. Kom, nu går vi. Ja, moderna kameror är alltså så ljuskänsliga att man kan fotografera även inomhus i mycket sparsamt ljus. Men hur bör det då för att göra? Det här blir mycket bättre i den här andra tagningen än den första som är skräcktagningen. Hur ställer du kameran? Ja, man ska undvika fönster, ljusa fönster i bakgrunden och placera människorna så att de kanske får ett sidljus på sig istället. Eller inte kanske, mot ljus. Inte mot ljus, nej. Och blir det alldeles för mörkt med mera ljus, då kan man alltså använda kameraljuset, den som sitter i kameran, den lampan. Ja, man kan använda det, men det är inte särskilt vackert. Och då är det bättre att man har en lampa på stativ som man kan flytta i rummet och kanske till och med slå den indirekt i taket om man har ett vitt tak eller mot någon ljusskiva eller annat ljust föremål. Och ska vi gå vidare i filmen
till en scen som verkligen inte alls fordrar någon som helst extra belysning. Det är en vild biljakt fortfarande på Skansen. Fick du med dem? Ja, vill säga, så väldigt vild är väl kanske inte den här biljakten. Är de med? Frågan är vem som är tråkigast. Fotografen, publiken eller de i bilen. Det enda som är entusiastisk, det är mamman i filmen, men hon är bestämt entusiastisk för allting. Ja, det här var ju en riktigt tråkig filmscen och både grannar och släkt och vänner och barn kommer säkert att somna när de ser den. Men hur kan man göra det roliga? Kan man inte korta redigera eller sånt där? Jo, numera kan man använda en funktion som heter Quick Edit. Det är alltså snabbredigering. Ja, just det. Man kan alltså redigera under tiden man filmar för att ta bort just sådana här döda partier som man inte vill ha med. För att slippa göra det här när man kommer hem. Man kan göra det här bakåt eller framåt. Och vad man gör då är att man trycker in den här knappen och då spelas filmen upp i sökaren baklänges. Och när jag sen släpper knappen så kommer kameran att stanna och gå över i pausläge och då kan jag fortsätta igen. Och det här kan jag göra både framåt och bakåt. Och det gör att jag alltså kan få bort såna här döda partier och slippa redigera efterhand. En väldigt användbar finess. Ja, det finns ju andra sätt att skapa dramatik och omväxling i filmerna. Man kan till exempel använda subjektiv kamera, vilket innebär att kameran är i huvudpersonens ställe, inte sant? Ja, i det här fallet så har vi placerat kameran i bilen och åkt i bilen med. Och man får lite bättre fart i bilderna och det kan vara roligt att se på ibland. Du kan se här hur det ser ut. Ja, det här det var ju mer snärtigt actionfyllt än den första sega tagningen. Man kanske till och med kunde ha gjort den själv, man följer dessa råd. Så då, kan man som helst lära sig filma så här pass hyggligt? Ja, det tror jag. Det är några enkla regler man får börja med. Och har man väl lärt sig dem så kan man gå vidare och så kan man bryta dem allihopa. Ja, man kan inte det. Ja. Men ska vi ta och titta på hur man gör om man ska lära sig filma? När man till exempel är ute på semester eller bröllop eller firar annat. Planera din inspelning. Särskilt om du vill göra spelscener så bör du skriva ner både bild och ljud. För annars blir det gärna sallad av alltihop. Variera mellan total, hel, halv och närbild. Det här är ett sätt att skapa omväxling i filmen. Det klassiska är att börja med en totalbild för att orientera tittarna. Och sen går man närmare motivet och kan klippas ur igen om man vill. Komponera alltid bilden med motivet i centrum. Det här är en tumregel men visst finns det undantag. Motivet bör dock aldrig placeras ute i bildens ena kant. Tänk på kameraplaceringen. När man filmar en dialogsituation mellan två människor i två olika tagningar så bör man ställa kameran på samma sida av halvcirkeln i bägge tagningarna. Använd stativ eller naturligt stöd. Bilder med handkamera riskerar alltid att bli skakiga. Särskilt om man panorerar eller filmar mycket länge. Var sparsam med zoomningar och kamerarörelser. Fasta bilder skapar lugn och harmoni medan överdrivna, oroliga kamerarörelser lätt ger ett förvirrat intryck. Använd extra lampa vid svåra ljusförhållanden. Rikta inte ljuset rakt mot motivet. Det ger hårda, fula kontraster, särskilt om det är människor man filmar. Slå istället gärna ljuset upp mot ett ljust tak så att det reflekteras ner mjukt över ansiktena. Kompensera motljus och blända kontrollen. Bäst är alltid att filma i med- eller sidljus, men måste man nu absolut ta bilder i motljus så slår man ifrån kamerans automatiska bländarinställning och använder istället den manuella. Redigera långtråkiga scener direkt i kameran. På vissa kameror finns en quick edit-funktion. Genom att använda den så kan man korta allt för långa scener och på det sättet få bättre tempo i filmen.
Använd fantasin. Videokamerorna har oändliga möjligheter, men det är ändå användaren och hans fantasi som ger dem liv och mening. Ja, vad man kan säga är om själva kameran, så är den alltså inte svårare att sköta än en gammal Instamatic-kamera. Allting sköter sig egentligen automatiskt om man inte vill påverka det. Så att vad det gäller själva exponering och avståndsinställning och sådana saker, så är det helt automatiskt. Så att man kan ägna all tid åt att titta på vad man vill ha med på filmen. Det är fortfarande frågan om den mänskliga faktorn, eller hur? Ja, tekniken räcker inte i för sig, men man kommer en bra bit med den. Ja. Men än är det inte slut på provkartan på alla de fel man kan göra när man filmar. Och det här är det obligatoriska familjekortet på Lejonslätten efter Skansenbesöket, där alla ska berätta vad de har upplevt. Men ingen hör någonting, man hör bara fotografen. Vi ser Morgan börjar bli otålig. Ballongförsäljaren är entusiastisk. Mamma knyter sjalen. Ballongförsäljaren vinkar igen. Men Morgan går fram och handlar på familjens och publikens vägnar. Akta kameran! Ja, det här ljudet, det var inte mycket att höra för. Det var ju stort omöjligt att höra vad de sa. Måste det låta så här illa när man fotograferar med sina kameror? Ja, i det här fallet med så har man använt den inbyggda mikrofonen. Och alla mikrofoner som sitter på kamerorna har en karaktäristik som gör att de tar ljudet runt omkring. De är lika känsliga framåt som bakåt i stort sett. Och då får man med både den som filmar och får med allting runt omkring. I det här fallet så hade det varit bättre att använda sig av en riktmikrofon som då finns att köpa som extra tillbehör. Och den här är väldigt, väldigt känslig rakt framåt. Den skruvar på kameran? Man skruvar på den på tillbehörsskon som sitter ovanpå kameran. Och i och med att den är så känslig rakt fram och inte tar upp något ljud vid sidan, så slipper man ifrån det här problemet med att få med så mycket om bakgrundsljud som man egentligen inte vill ha med. Det finns flera möjligheter också. Ja, en annan möjlighet, om man vill ta en inspelning i en tyst miljö, en väldigt tyst miljö, så har man en del motorer och sådana saker som vibrerar in i kameran, och det fortplantar sig då upp i mikrofonen. Vill man göra det, förbättra det, så har man en sån här typ av mikrofon som man alltså förlänger ut, också som man fäster på kameran, som då är väldigt mjukt upphängd, så slipper man de vibrationerna. Roland, var du nöjd med den här slutklämmen på filmen? Tror du att det här var godkänt? Ja, de här kamerorna kan ju väldigt mycket. Till exempel skulle man kunna tona ner bilden på slutet. Så det känns med slut naturligt. Ja. Och de kan ju mycket annat också. Ja, just den här nedtoningen blir ju väldigt snygg då. Man har en knapp som heter Fade. Och den tonar alltså ner både ljuset och ljudet också. Så att man får en snygg avslutning. Men de kan betydligt mer. Och jag har tagit med en liten film som ska då förklara lite närmare och ge exempel på vad de kan. Och den tänkte jag vi skulle titta på nu. Kameran har fem olika slutartider. En femtiondel som är den normala. En hundradel, en 250-del för rörliga motiv. En tusendel och en 2000-del för motiv som rör sig mycket fort. Om ett motiv som rör sig snabbt filmas med normal slutartid blir bilden suddig. Men med snabbare tider kommer bilden att vara fullständigt skarp under uppspelning på videobandspelare, även om bandspelarens slow motion och stillbildsfunktioner används. Den valda slutartiden visas i sökaren om displayen är inkopplad. Och varför nöja dig med verkligheten när du kan förkorta den? Eller skapa den? Timelapse-funktionen är som gjord att leka med. För att komma riktigt nära och filma små detaljer används makrofunktionen. Videodubbning gör dina filmer mer fantasirika genom att klippa ihop olika scener. Genom att använda knappen märkt NEG-POS vänder du den positiva bilden till negativ. Du kan också filma negativ film genom att använda en VMDP70.
Med bildprocessorn är det möjligt att lägga in en text eller en tecknad bild i filmen. Bilden lagras i ett av de fyra minnena och du kan välja på 8 olika färger. Det går också att rita eller dra streck istället för att radera. Det är bara att göra på samma sätt, men med knappen i draw-läget. Den kamera som vi har tittat på här, som Mossberg har använt, den tillhör ju då en familj som heter VHS, det system den använder. Det system, den kassett som den här kameran har använt, det är den här lilla kassetten som kallas för VHS-C. Det är ett vanligt VHS-band som är då förminskat, och ska man spela upp det i sin hemmavideo så använder man en adapter som ser ut så här. Då stoppar man bara in sin kassett i adaptern, så kan man använda den hemma. Ja, det ser poängen att man kan ha sin egen video. Ja, just det. Speciella anordningar för att titta på den. Nej, just precis. En ny typ av VHS är Super VHS, och det är den typen som den kameran representerar. Och då får man en betydligt bättre upplösning på bilderna och kan då redigera mycket, mycket bättre och få en nästan lika bra kopia som man får ett original. Ja, det är ju imponerande och sinnrika kameror som man har nu. De kan nästan lika mycket som de professionella kamerorna som ni har. Ja, de kan faktiskt mycket mer. Ni känner er inte hotade av de här väldigt mångsidiga kamerorna som dessutom kan hanteras mycket lätt, som jag har sett. Ja, man ska inte glömma bort att kameran ändå är ett verktyg. Jag kan tänka på François Truffaut, en fransk regissör som dog här om året. Och han brukar säga att kameran är egentligen bara en gaffel med vilken man för maten, alltså filmen, till munnen. Men då kan man säga att det här är alldeles kolossalt fina gafflar vi har fått.